Välkomna tillbaka hörni efter de tidigare övningarna. Det är dags för nästa panel som har placerat sig strategiskt på scenen redan. Temat den här gången är den sköna förkortningen UGC. Alltså User Generated Content, eller på svenska användargenererat content. Jag förstår varför ni skrattar. Innehåll, precis. Just det, inte content. Det var bara halva översättningen. Millennials säger att de ägnar 30% av sin tid på användargenererat innehåll. Och de säger att 50% mer litar de på det innehållet än på vanligt publicerat innehåll. Det är lite intressant. Vi ska vända och vrida på de här frågorna. Och till vår hjälp har vi närmast i bild, eller närmast mig, Adam Hjort från Sparkle. Som också driver någonting som du kan, en blogg som du kallar för Genuspappan. Apropå att vi är fyra män på scenen. Nästa man är Anders Nilsson som är vd för någonting som heter News Reps. Ett relativt nystartat företag men med en intressant affärsidé. Och sedan har vi Sebastian Elmblad som jobbar som strateg och planner på DDB. En, kan vi kalla det varumärkesbyrå? Eller? Kalla vad du vill. Ja, då gör jag det. Vi får välja själva. Men vi varumärkes och reklam och kommunikation. Och, ja, just det. Byrå. Men byrå är vi i alla fall. Vilket är ett intressant perspektiv i den här diskussionen. Full service brukar vi. Sådär, lite okej. Kaxigt säga. Ja. Hörrni, jag tänkte faktiskt börja med att öppna upp. Det var en väldigt kort presentation jag gav. Vem är Adam? Adam. Ja. Och vad är Sparkle? Ja, jag kan börja med att säga att jag driver faktiskt inte bloggen Genuspappan. Det var typ 2 år sedan jag gjorde det. Jag vet inte hur det hamnade i min presentation där, men det gjorde det. Jag gör inte det längre. Jag i alla fall, min titel är Head of Sparkle, vilket innebär att jag är globalt ansvarig för plattformen Sparkle. Jag ska göra en liten... Så här ser Sparkle ut. Jag vet inte om ni har sett det, om ni har varit ute i området. Men det är helt enkelt en plattform för att visualisera innehåll. Till exempel om man är på ett event, som internetdagarna, så finns det väldigt, väldigt mycket content under hashtaggen. Men det är även att man kan använda det för att integrera på webben, på hemsidor, intranät eller på kontor och så vidare. Så att, det är det jag jobbar med. Vi lanserade det i januari. Ja. Ja, intressant. Tackar. Och... Anders? Ja, heter Anders Nilsson, driver ett bolag som heter News Reps. Och jag har ju en... Du har en också. Jag lämnar det. Ja. Vi ser den här. Vi ser den här. Det vi jobbar med är att vi har byggt en plattform för användargenererade nyheter. Där vi kopplar ihop vanliga appanvändare med nyhetsbolag runt om i världen. Vi lanserade för drygt en månad sedan efter 1 år i beta. Och det är vanliga appanvändare som får uppdrag från tidningar, tv-kanaler runt om i världen. Och vi finns i 80 länder just nu med appanvändare. Ett bra exempel är att en tidning vill få någonting från Tripoli i Libyen och har ingen personal där. Då har vi appanvändare i centrala Tripoli som kan svara på ett uppdrag, skicka in bilder, video, text eller ljud och få det levererat ganska snabbt till redaktionen. Vilket gör att en liten tidning som Motala tidning kan vara den som breakar någonting var som i världen. Det är väl kortfattat. Ja, vi... Hur får ni tag i appanvändarna? Ja, det är ju hemligheten. Aha. Berätta bara för oss. Ja, precis. Men vi arbetar med några nätverk. Framförallt sociala grupper med människor som känner att de vill engagera sig i nyhets, demokratibevakning och så vidare. Och har arbetat på det sättet för att nå ut. Mm. Yes, det var hemligheten. Härligt. Tackar. Ja. Och Sebastian Elmblad heter jag. Som sagt, jag jobbar som planer och strateg på DDB Stockholm. Och jobbar egentligen med alla typer av strategier och alltså varumärkesstrategier och kommunikationsstrategier, men jag är också ansvarig för vårt digitala growth-erbjudande, så att se till hur vi hjälper våra kunder som vill växa digitalt också gör det
med allt från optimering och analys och omvärldsbevakning också. Så där. Så att, det är jag. Ser du att det finns en ökad efterfrågan på användargenererat innehåll? Det är intressant. Det resta som att det var en kurerad fråga. Men det är så här, vi jobbar med, det finns en paradox kanske man skulle kunna kalla det, och det är att vi har jobbat med väldigt stora kunder och konton, oftast nordiska men också internationella, och det, jag tror att det finns en viss ängslighet i när man släpper innehållet löst, så att säga, och det finns en viss rädsla för vad det kan skapa. Vilket gör att ofta så filar man av det man vill att folk ska prata om eller det man vill att folk ska diskutera sinsemellan. Och så blir det väldigt så här avfilat i kanterna. Och då är det ju plötsligt ingen som bryr sig längre och då är ingen som pratar om det längre. Så att det finns en väg att vandra där, tror jag. Eller i alla fall lägga det i sin våg på något sätt. Som handlar väldigt mycket om så här, att våga och lite mod. Och våga ha kvar kanterna i det man vill att folk ska prata om. Ja, när det kommer till ens eget varumärke. Just det. Kameramannen vill att ni kliver fram lite närmare bordet där. Jo, men det är väl högaktuellt med användare som inte riktigt beter sig som vi vill på nätet. Jag vet inte om några hörde keynote-talet i stora salen från Erika Baker, heter hon, ja. Som var ett brandtal för kärlek på nätet och inte hat. Hur ser man på den problematiken? Risken för att användarna som kommer fram inte sköter sig. Det är ganska intressant, och särskilt här på internetdagarna, för att det var faktiskt en fråga som lyftes nu när, för att vi visar just det här flödet som jag visade innan här på området, och då en av arrangörerna då berättade för mig att vi kan inte visualisera hashtag, det här har vi beslutat, för vi vet inte vad som kan dyka upp. Så att det är uppenbarligen så finns det liksom rädsla för att visa upp material. Och såklart är det någonting man behöver hantera på olika sätt. Det vi gör med vår plattform är helt enkelt att man kan helt enkelt godkänna. Man väljer att godkänna innehållet innan det läggs upp. Men det finns även möjligheter att ta bort om det är olämpligt i efterhand. Men det är såklart en problematik som finns hos alla bolag, oavsett om det är konsumentprodukter eller B2B. Att man är jätterädd för vad som kan dyka upp i de här flödena, samtidigt som många och fler förstår att det är värdefullt att dela den här typen av material av ambassadörer. Så det är en svår balansgång. Man vill inte vara någon gatekeeper, men man vill heller inte släppa fram felaktigt material. Ja, men det är en balansgång, så jag vet inte om den är svår eller inte, men det är en balansgång, men sen handlar det också om att man måste, det är lite bassligare att hålla oss där. Effekten av när man får igång en riktig diskussion om sitt varumärke eller om ett ämne eller vad det nu kan vara är ju långt mycket högre värt än om det är ett varumärke eller det är en specifik avsändare egentligen. Men då måste det, man måste liksom ha, det måste vara kopplat till kärnvarumärket eller till, alltså om man pratar om varumärkeskommunikation på något sätt, så måste man ta det hela vägen. Man kan inte bara ta ett varumärke och så sätta någonting på, så ska man få folk att prata om det helt enkelt, utan man måste liksom, måste komma verkligen inifrån, och det måste vara ärligt, för annars så kommer ingen prata om det, eller så kommer folk bara tycka att det är trams och så kommer ingen. Ja. Och det kan ju även slå tillbaks det där att ja, nej, men vi vill vara så transparenta som möjligt och visa det då sig. Ja, men om man tittar på till exempel ett varumärke som Oatly som har gjort det väldigt centralt i sin kommunikation att de ska vara transparenta. Och då säger de också att ja, men om vi ska vara så transparenta så måste vi göra det fullt ut. Det finns ingen backa någonstans. Liksom, vilket gör att de lanserar kartonger där det skriver att de gjorde det i England. Faktiskt kartonger där det står taste like shit. För det var någon som faktiskt hade sagt det om deras mjölk. Liksom. De trycker upp det i förpackningar. Liksom. Så här tycker vissa om vår mjölk. Liksom. Och då funkar det, tror jag. Då är det liksom, då behöver man inte vara lika rädd för att man ska få skit. Såklart kan det alltid hända liksom, om man lägger upp ett flöde offentligt utan att det modereras alls. Mm. Men det är mindre risk om man är ett labbrand eller om man har ett starkt transparent varumärke. Hur gör ni det? Först och främst så handlar det ju om publicister i mångt och mycket som använder vår plattform, och de har ju sin screening innan de använder något material. Men för att gå tillbaka till frågan så tycker jag det handlar om återkopplingen, involveringen av användarna. Lämnar man det fritt så kanske man har fel strategi. Man kanske ska vara lite mer engagerad. Jag tror det är
A och O för att ha en tight koppling med användargenererat innehåll. Det är återkopplingen. Och när du säger publicister, vilka riktar ni er till? Vi riktar oss främst till tidningar, tv-kanaler och online-magasin. Mm. Och det är väl det som är vår målgrupp just nu. Så det är lite grann traditionella medier också som vänder sig till er. För det är ju väldigt intressant. Om nu traditionella medier håller på att ha lite utmaningar, om man kallar det för det, och nu väljer den här vägen. Mm. Hur ser du på det? Och så man kombinerar. Blir det svårt för konsumenten eller mottagaren av materialet? Jag tror inte att journalistens roll är på något sätt ifrågasatt. Det är bara det att vi som människor kräver nog att bli mer engagerade och involverade. Och jag ser inte mig själv som en vanlig appanvändare, den som kan skriva en artikel eller formulera mig rätt. Utan det jag skriver, det är användargenererat innehåll. Däremot det tidningarna gör, det är någonting helt annat. Och där fyller den här plattformen sin funktion. Det är att vi kan ta den skakiga bilden, det skakiga videoklippet eller tillhandahålla de bra citaten av att jävlar vad varmt det är när det här, vi står precis vid branden. Det är ju inte sådant som inte reportrarna skriver. De kan heller inte skriva om hur det är för en familj som precis har flytt Aleppo. Men det kan en familj skriva. Och då känner jag att användargenererat innehåll i form av nyheter, där handlar det om storyn snarare än nyhetsbeskrivningen i sig. Och där är journalistens roll viktig. Så kombinationen är det intressanta. Ja. Journalisten har fortfarande en viktig roll. Mm. Vi pratade, Sebastian, lite innan om varumärken. Ja. Och om marknadsförares utmaning idag. Mm. Där många av konsumenterna blockerar sig med adblockers och andra hjälpmedel. Vi vill inte se reklam, men vi vill gärna se användargenererat innehåll. Mm. Hur ser du på rollen av det här med UGC, om vi använder den förkortningen? Brukar ni använda den förresten? UGC. Det är inte så vanligt kanske. Använda genererat innehåll. Jag försöker ju lansera UGN. Ja, och det står för? User Generated News. Ja, okej. Okay. Ja, det hjälper vi till. Så det får ni ta upp. Ja, men det är liksom en 110 000 kronors fråga nästan. Så här, hur man får folk att faktiskt bry sig om vad man säger. För vi pratade lite kort om det nu, och så här, om folk bryr sig om varumärken, om huruvida det är sant eller inte. Men om folk faktiskt bryr sig om varumärkets kommunikation, det är ju rätt tydligt att folk inte gör det längre alls. Utan man måste hitta andra saker att fylla, andra värden i det, än att bara berätta en gullig historia, utan man måste liksom ladda det med någonting annat. Sen exakt om det är användargenererat innehåll eller om det är byråskapat innehåll som når ut. Jag tror att visionen är nog att försöka ha en blandning av det. Och titta vad som faktiskt ska göra vad. Vad är syftet och vad är målen? Och så där. Mm. Risker. Källkritik är också ett begrepp som man pratar mycket om nu. Var kommer den här informationen ifrån? Och vem är avsändare och vad är avsikterna med den här informationen som vi tar till oss? Mm. Hur ser ni på det problemet när det är användare som ni kanske inte, jag tänker på Adam och Anders, ni kanske inte har 100 koll på vilka som du kallar app-användarna. Mm. Har du något namn för dina användare? Nej, jag vet inte riktigt om jag skulle säga att det vare sig är vår roll att liksom hantera den typen av frågor, liksom vem det är som skriver. Det är sällan att det är alltså en nyhetsstory, det är sällan att det är liksom antingen sant eller falskt eller finns liksom en twist på det. Så att jag skulle nog säga att den frågan inte riktigt dyker upp. Såklart det finns liksom äggkonton och så vidare, men den är inte jättecentral i vår verksamhet skulle jag säga. Ja, nej, jag måste hålla med dig. Vi springer inte heller på det så värst. Och sedan så är det så att inget som trafikerar via vår plattform publiceras direkt. Det går alltid via någon publicist. Mm.
Plus att för att kunna delta så måste du dela med dig av e-mailadress eller telefonnummer för att kunna verifiera. Okay. Sedan är location en väldigt viktig del för att kunna verifiera, och jag läste nyligen att bara 3% av det som vi kan se på sociala medier är geotaggat. Det betyder ju rätt mycket. Ja, nej, alltså om jag... Man kan moderera till exempel, man kan approva poster om man pratar Sparkle liksom. Och location på Instagram är ofta betydligt mer liksom, att även om man inte geotaggar posterna så checkar man in någonstans och där med får man locationen. Så att ja, så på det sättet går det ju såklart att verifiera också, eller att man helt enkelt behöver approva poster innan, som till exempel om man är rädd för att det ska komma upp. Det är ganska vanligt när en hashtag trendar att det dyker upp saker som är kanske lite olämpliga i det sammanhanget, eller att folk försöker göra reklam på en hashtag för att de vet att den syns mycket. Folk klickar på hashtaggen då den är stor, och då kan man hantera det till exempel genom att blockera vissa användare eller helt enkelt approva innan det dyker upp. Om det sitter några här inne och funderar på, vi på vårt företag skulle vilja faktiskt komma igång med lite mer användargenererat innehåll i vår kommunikation. Har ni några tips till de som sitter här? Vad ska de tänka på? Hur ska man bete sig? Ja, men jag tror om man ska göra det, det finns inget egen värde i att göra det, utan då måste man ha någonting som man faktiskt vill prata om och som man tror att man kan känna någonting på att prata om, och så måste det vara ganska nära ens faktiska verksamhet idag, eller vad det man faktiskt man står för. Sen kan jag tycka att det, vi pratade om det lite innan också, det här med att man har torrt på fötterna, att man faktiskt om man pratar om reklam eller man pratar om kommunikation nu, så har det varit mer än någonsin, så handlar det väldigt mycket så här, mycket av det som kommer ut ur min bransch nu har en typ av så här, antingen så är det en whitewash-stämpel, eller så är det en femwash-stämpel, eller så är det en greenwash-stämpel, och så är det en massa olika varumärken och organisationer som vill sko sig på att de så här, man ska släppa fram kvinnor, och man ska ha en mångkulturell syn på världen, och man ska tänka ekologiskt, och man ska tänka miljömedvetet och sådär. Och det där har vi sett, jag ska inte nämna några namn eller några varumärken, men man ser ju hela tiden att så här, när man inte har fixat det, om man inte är det på riktigt, då kommer det aldrig funka. Så att det är väl ett så här, om man ska prata om någonting, om man verkligen vill hitta någonting som folk kommer vilja prata om, så måste det vara relevant för en själv och ens eget varumärke, och så måste man ha torrt på fötterna, för annars så kommer det bara eskalera åt fel håll. Man kan inte skapa någonting som man inte har. Naturligtvis. Jo, det kan man göra, men då tar det längre tid. Ja, och kanske riskerar att slå tillbaka, eller? Ja, precis, precis. Ja. Ja. Vad var det du sa där? Femårswashing, vad var det? Ja, jag vet inte. Femwashing. Jaså, jaha. Ja. Okej, ja, då fattar jag. Kanske ett internt uttryck. Jag kan förklara det sen. Ja, eller passa på nu när de lyssnar. Ja, hur ska jag förklara det? Nej, men jag vet inte. Det handlar väl väldigt mycket om, så här, precis som på samma sak med greenwashing, att man pratar om att så här, man gör massa saker för att framstå mer miljövänlig än vad man faktiskt är. Om man säger att man går i bräschen för så här, modernt sätt att tänka och ett modernt sätt att konsumera. På samma sätt så kan man gå i bräschen för så här, alla människors lika rättigheter, så här, lika lön för lika jobb, så här, alla kvinnors rättigheter, kvinnor och mäns rättigheter och skyldigheter att så här, se ut som de vill, prata om vad de vill. Och där händer det väldigt ofta att man målar upp en bild av sig själv som att man tror på det, och sen så har man en historia eller en företagskultur som inte stödjer upp det. Ja, man kan ju... Det är svårt att prata runt där utan att prata om varumärken, men ja, så är det. Jag tänkte bara, man ser det här väldigt tydligt till exempel på Pride-veckan, så helt plötsligt nästan alla partier ja, är för hbtq-rättigheter och så vidare, och sen veckan efter så försvinner det liksom, och det är ganska ofta, ja, och även varumärken såklart som syns i sådana sammanhang. Så att jag tror att det finns mycket i det, att man behöver vara otroligt transparent, och det är en del, men för att kunna vara så otroligt transparent så behöver det också komma uppifrån inom bolaget. Det går liksom inte att de som jobbar med marknadsföring, utan det behöver komma från ledningsgruppen. Den här transparensen behöver finnas överallt, och om man ska vara ärlig och krass här så är det väldigt få bolag som kan leva upp till det. Nu beror det på såklart vad man vill göra, men jag tänker liksom på Oatly här som exempel, att
där kommer det verkligen därifrån med jättetydlig transparens, även från yttersta ledningen. Liksom. Så ganska mycket hemläxa innan man ger sig på det. Alltså man måste ha en... Det där med värdegrund, värdegrundsarbete har man väl hållit på med i 10 år. Funkar det? Tveksamt. Det kanske är en liten annan fråga än temat för dagen, men... Jag tror att säger pass på den. Ja, ja, ni passar på den. Anders, ni fick ett pris ganska nyligen för er lösning. Mm. Berätta, varför fick ni det? Förhoppningsvis. Och vad var det för pris? Det var på mediedagarna, årets medieinnovation eller mediestartup. Och det är väl sättet vi har tagit oss an involveringen av folket i nyhetsmedia. Mm. Hoppas jag i alla fall. Och era spridning av era app-användare. Och... Precis. Ni fanns i 80 länder, sa du det? Ja. Det är ju ganska fantastiskt efter inte så lång tid på marknaden. Nej, nej, det är kul. Hörrni, jag tänkte, vi skriver nu 2016. Om vi skruvar fram klockan några år, vart tror ni att det här ämnesområdet tar vägen? Ja, punkt. Eller kolon. Adam, har du någon fundering på användare? Om det är 30% av millennials idag som använder genererat innehåll, hur många procent är det om 5 år? Ja, svårt att sia om på det sättet skulle jag säga, 5-årsperiod. Jag tror inte det kommer minska i vikt om jag säger så. Och jag ser ju tydligt också hur influencers blir egna med medievaru eller mediehus liksom. Om man jämför med vissa lokaltidningar så finns det bloggare som är större, som har betydligt större möjligheter att påverka. Vi kan kolla på YouTube, PewDiePie som kan krascha liksom, och saker bara för att han postar en video liksom. Och den utvecklingen tror jag ju knappast kommer minska, utan det kommer bli mer och mer central liksom, även när det gäller varumärken eller organisationer rent allmänt, hur man kommunicerar och vilka kanaler man väljer för att nå ut till exempel. Ja, innehållet kommer inte minska. Och, nej, det men i takt med att innehållet ökar så kanske innehållets vikt minskar. Att i takt med att floden blir större så måste man liksom hitta kanske verktyg för att filtrera och titta på vad det faktiskt man vill lyssna på. Det är väl det egentligen. Mm. Alltså, så här, det är klart att fler personer kommer prata om ämnen och dela sina upplevelser, dela sina bilder, dela sina videor. Det är bara frågan om fler folk kommer titta på dem eller om det bara kommer försvinna. Finns det en risk för att man får en avsmalande världsbild när utbudet av information ökar och det jag letar efter är väl huvudsakligen det som ligger i min intressefåra och kanske till och med det som lite bekräftar det jag redan vet? Absolut, det är väl högaktuellt just nu med valresultat och annat. Ja. Så att, det är en när det blir, jag vet inte, maskingenererat innehåll som är kurerat för att passa dig, då får du ju också en snävare världsbild såklart. Mm. Så det är en jätterisk. Så det kanske ligger lite bakom de problem vi ser inom politiken. Jag tror vi kommer att se nya produkter. Ja, berätta. Vad kan det vara? Vi kommer att ha produkter där Omni till exempel, som har ett ämne men 5 källor och lägger ett eget redaktionellt lager på att sammanfatta. Jag tror vi kommer att hitta sätt där vi röstar på nyheter på samma sätt. Så att du får upp en nyhet men kanske 15 nyhetskällor. Och du väljer på om du tycker det är höger, vänster, positivt eller negativt. Mm. Och därigenom, beroende på dina preferenser, så kommer du se nyheter som passar dig. Mm. Ja, intressant. Har vi sett någon tendens till en sån tjänst? Ja, om ni nämnde det, men... Ja, det finns väl några sådana som kommer att lanseras i snar framtid. Ja, intressant. Jag tror UGC som fenomen kanske kommer att bli mer vedertaget. Mm. Och UGN. Ja. Förlåt. Jag skojar bara. Ja. Vi har en engagerad publik, tror jag. Vi har en frågestund också. Mm. Yes, micken. Jag heter Jonathan och jag är jättenyfiken. Nästa outsourced journalist
roll kommer det att vara redaktören, ja eller nej? Någon? Jag tror inte det. Jag lägger till ett till ord där som alltså aggregeraren. Mm. Du ser skitsugen ut. Hit it. Hit me. Adam, har du någon tanke? Nej, jag har svårt att svara på den frågan. Jag ska vara ärlig. Right. Har du själv någon tanke eftersom du ställer frågan? Ja, jag tänkte med micropayments och att alla som bloggar, poddar, skriver, skapar content. Jag är jättegammal, jag är 36. Jag gillar ju att kunna gå till en webbadress eller en Facebook-sida och få mitt flöde. Mm. Feber gör ett ganska bra jobb för att rama in mig, men jag skulle själv kunna, ifall jag bara fick RSS-flöda rätt journalister som jag diggar, kunna sätta min titel, köpa min webbdomän och så få alla sina micropayments på de Google Ads som är på. Men om ni inte tror på det så... Okay. Men det finns ju redan. Ja, och vad heter det? Och hur, ja. Storyful. Just det. Flipboard. Flipboard, där kan du bygga ihop ditt eget nyhetsflöde. Ja, jag känner på dem. Jag saknar någonting. Men okej, jag har kanske en bättre fråga. Och det är... Man får alltid två chanser om man frågar. Det är ifall det är lönsamt för storföretagen med washing-grejerna. Och ifall det skulle vara det, om det inte var washing, säg att H&M skulle liksom betala schysstare löner. Skulle det öka försäljningen? Är det liksom ett ekonomiskt paradigm eller kommer det... Ja. Är det här alldeles för otydlig fråga? Nej, väldigt tydligt. Jag tror att det är enda vägen framåt. Sen hur det ser ut på kort sikt eller hur det ser ut på lång... Men på lång sikt så måste det gå till så. Annars så kommer man inte överleva. Det är ganska övertygad om. Om man inte har schyssta saker bakom. Mm. Ja. Då fick du i alla fall ett svar som du vill ha. fler frågor från publiken. Inga fler frågor? Jo. Jag är intresserad av att veta vad ni tror om användargenererat innehåll och public service och vad public service roll skulle kunna vara för att ta sig an ett sådant sätt att jobba. Ja, är det någon som känner sig manad? Jag tror att de tittar på det redan. Eller jag hoppas verkligen att de gör det. Och ur public service perspektiv så är det på flera plan. För att de har ett uppdrag som även riktar sig till barn och ungdomar relativt tydligt. Så där tror jag att de både borde göra det ur ett nyhetsperspektiv, men framförallt mot barn och ungdomar. Jag ser väl också att det finns mycket problem där. Det finns, och jag vet att det finns en ganska stor rädsla liksom att involvera, vara helt transparent, involvera alla i den här typen av innehåll. Liksom, att det kan även slå snett. Till exempel finns det ganska många som hatar public service. Det är det värsta som finns här i världen. Och det är ganska ofta när den här totala transparensen när det gäller synpunkter och så vidare kan slå över. Och att det kan bli liksom förjävligt. Alltså i kommentarsfält eller i andra sammanhang. Liksom. Så att jag ser att det finns ganska mycket... Alltså, i och med om det ska vara helt transparent utan att moderera, liksom, att det kan även slå fel. Liksom. Så att det behöver nog vara ganska, ganska bra tydligt uppbyggt med väldigt mycket redundancy. Liksom, att, ja, men vad är det som kan hända här? Liksom, hur ska vi hantera det? Liksom, att man är tydlig och transparent i utgångspunkten, tror jag, hur man arbetar med det här. Och varför vissa inlägg kanske inte visas, till exempel. Alltså, det är lite jag jobbar med Radiotjänst så det är lite snårigt för mig att svara på den här frågan. Men jag vet att det är ingen hemlighet att det är massa medieutredningar nu som är på gång. Och vilka mediehus egentligen som ska få skapa public service. Om public service är ett mediehus eller om public service är en tjänst som Bonnier eller Schibsted skulle kunna få tillhandahålla lika väl. Så jag tror att det är första steget. Om det blir ett steg ifrån att vi har ett statligt kontrollerat mediehus som skapar public service så är första steget att
ta in andra mediehus som gör innehåll. För att public service handlar väldigt mycket om så att det ska vara tillgängligt för alla, det ska teckentolkas till exempel. Så att jag tror att steget till att det ska bli användargenererat är lite långt idag, men om fem år, vem vet? Jag vet. Men det låter hela tiden som det finns en rädsla att släppa fram användarna direkt. Hela tiden någon typ av kontroll som behövs. Ja, men just i fallet med public service är det väl väldigt känsligt. Vi kommer ju från olika håll här, därför att du har ju en plattform där det verkligen kan komma ut direkt, medan vår plattform hanterar ett lager emellan. Mm. Och jag ser ju SVT som publicister, så att jag tänker ju att det är klart det går igenom en kontroll innan det publiceras. Mm. Så jag tror vi kommer från lite olika planhalvor här. Mm. Jag tror att det finns en god möjlighet att börja med det redan nu. Mm. Sista frågan, Bobo. 5 år så kommer det. Ja, det är egentligen sista inte frågan. En fråga utan egentligen bara ett litet tips. Det finns faktiskt en nyhetsbyrå med contentinnehåll som har väl funnits i minst 5 år. Svenskpress.se, jag vet inte om ni har varit in på den. Men kan vara lite tips att titta på. Svenskpress.se kanske. Mm. Check där. Var det sista frågan, Johan? Eftersom den inte behövde något svar så hinner vi. Var det sista påståendet? Det är ingen som känner nu att ni sitter på. Jo, där har vi en. Man ska inte gå härifrån utan att... Nej, jag tänkte, för det var ganska nyligen så gjorde Kakan ett samarbete. Nu kommer jag inte ihåg vilket bilmärke det var. Audi. Och jag tycker det är ganska intressant, för då började med att först fick de jättemycket kritik just från liksom, deras målgrupp, den målgruppen de vanligtvis riktar sig mot för att de använder Kakan. Och sen drog de tillbaka kampanjen. Och då fick de ju mycket kritik för att de drog tillbaka den. Vilket var, vad jag anser är ganska dumt, men hur ser ni på, för det handlar just om hur användare kan liksom göra det möjligt att försörja en kampanj. Och min fråga är väl lite, hur tittar ni på det? Hur ska företag liksom göra för att detta inte ska hända? Mm. Jätteintressant fråga. Ja, alltså, förlåt. Sebastian. Börjar du? I fallet Kakan och Audi så fanns det ju liksom inga, precis som du säger, det fanns ju inga vinnare där. Det var ju liksom först så hände det, och sen så blev först blev folk sura på Audi för att de hade Kakan, och sen så blev folk sura på Audi för att de inte hade Kakan. Så att, det var ju synnerligen dåligt strategiskt arbete från början och brist på konsekvenstänk. Sen lägger jag inga värderingar i det. Utöver det. Tycker ni att man skulle ha kontrollerat Kakan innan? Alltså de som är med. Alltså det ställer ju enorma krav på byråer och företag om man ska kolla upp bakgrunden på alla som deltar. Och om vi pratar användargenererat content så måste du krylla av människor med Kakan Hermansson är inte användargenererat content. Nej, det var Kakan inte, Hermansson är kreerad content och det måste man kontrollera. Ja, okej. Det håller jag med om. Alltså det känns som att så här, Audi skyller på byrån. Byrån säger att, jag kommer inte ihåg vad de sa faktiskt i det här fallet, liksom, men det är dålig planering överhuvudtaget skulle jag säga. Att inte, det är ganska lätt att få se, och det kan man ju säga att det här drevet startades också ganska högerextrema kretsar, var ganska mycket av det här hatet kommer ifrån. Liksom, och det är inte svårt att ta reda på om man typ googlar någon som man faktiskt vill arbeta med. Så det är... Och Kakan fick ju sin upprättelse i Kristianstad sedan. När de valde att stödja henne. Och de sa, varför valde ni inte bort Kakan som Audi gjorde? Och då sa, var det kuratorn på Kristianstad konstmuseum som sa att nej, vi kan skilja på sak och person. Och vad Kakan twittrade i ett inlägg för 2-3 år sedan är inte riktigt intressant för det vi står för idag. Nej. Bra fråga och intressanta svar tycker jag. Och med det så sätter vi punkt för den här panelen och går vidare. En applåd för paneldeltagarna. Tack. Ja, tack. Snällt. Tack så mycket.